Var sover man bäst och var äter man bäst? Hos Kalle, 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 Kalle på Spången. Och vad blir ett bröllop, en strålande fest? Hos Kalle, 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 Kalle på Spången. Jag känt den en man sen vi föddes som barn. Hans känsla för mig är det bästa hos han. Var skrattar man säkrast i kärlekens barn? Hos Kalle. Vilken Kalle? Jo, Kalle. Vilken Kalle? Hos Kalle, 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 Kalle på Spången. Jag ofta har sagt till min ädlaste vän, till Kalle, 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 Kalle på Spången. Du blir nog ett offer för kärleken. Du Kalle, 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 Kalle på Spången. Han skrattade ut mig och tog det för drift, men synden sig straffar och så blev han gift. Den handlar om mig, denna sorgliga skrift. Och Kalle. Vilken Kalle? Jo, Kalle. Vilken Kalle? Och Kalle, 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 Kalle på Spången.